The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Murder Mystery. Oh, yeah. Det börjar om 3, 2, 1. Vad blir vi? Vi börjar som innocent. Oh, yeah. Hörrni, glöm inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att prenumerera. Det här är så sjukt bra. Varför ska jag prenumerera därför? Jag vet inte. Men, vi behöver ha guld i alla fall. Oh, en liten apa. Guld behöver vi ha. Oh. Det är inte den i alla fall. Blir den guld där nu? Nej, det var bara partiklar. Attans. Så. Ge fasen. You win. Ja, det gick fort. GG. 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 Good game. Well played. Mm-hmm. Så, G, don't hold the sword out. Aha, det var en som sprang runt med svärdet ut i utan. Aha. En noob. Okej, 20%, 18% chans att bli mördare. Det är skitkul att vara mördare faktiskt. Kom igen då. Bam, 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 bam. Jag detektiven. Nice, bra. Då får vi i alla fall pilbågen. Så att vi kan döda vår lille krigare, eller mördare ska jag säga. Mördare med rätt ord. Då ska vi se. Mhm. Så. Och där. Då ska vi se. Där. De är nog här uppe tror jag. Aj, aj, aj. Det är någon där. Sneaky bastard. Jag vill inte dö. Där. De kommer. Han kommer. Vem tusen. Vi hoppar ner här då. Oopsie day. Aj. Där. Och whoopsie daisy. Så. Ja men stick. Där. Så. Jag ser ju ingenting. Ah, inte döda mig. Inte döda mig. Don't kill me. Nu ska vi se. Kanske ska springa runt och se om vi ser mördaren. Det är inte någon av dem i alla fall. Så. Det är inte de som jagar mig i alla fall. De är garanterat inte mördaren. Au! Nej, lava. Aj. Secret passage has been opened. Guld. Nu ska vi se. Där, med guld. Nu ska vi se. Det är inte någon av dem som är mördaren i alla fall. Så. Där. Här har vi två personer. Får vi en kniv i ryggen nu? Nej. Han har. Eller hon har. Eller hen. Eller den. Har 2 minuter drygt på sig att döda allihopa här nu. Får de klara det? Mhm. Got to go. Oh! GG. Vem var mördaren? Vem var mördaren? Hmm. Ja. Nästa match. Oh, den här banan. Den har vi aldrig kört innan. Mördarechans 13%. Kan det bli så att vi får bli mördare ändå? Kan vi vinna lotton? Jag vet inte. Vi kör. Kom igen. Bam. Tju. I'm innocent. Oh, där kan vi inte springa. Vi måste springa här. Då ska vi se vem som kan vara mördaren. The murderer will get the sword. Mördaren har fått svärdet. Det är en sån här nakenfis igen. Och de har ju alltid svärdet. Det slår aldrig fel. Hmm. Du. Kom igen. Nej. Han kom uppifrån. Frågade om han finns här uppe då. Nej. Jag ska se. Där. Guld.
Guld. Guld. Det tog du, ja. Den tog du, ja. Vad är det som är där? Det står snubbar uppe. Frågan är. Nej, vi hoppar ner. Ta lite guld. Få en pilbåge. Kan vi få den? Tackar. Vi behöver ha 6 stycken till. 6 guldisar till. Har vi några guld här? Nej. Aj. Au! Jag visste att det var du. I knew it. Play again. Så. Oh, den här banan igen. Den är ju så bra, den här banan. Jag älskar den. 18% att bli mördare. Nu ska vi mördelera. Ja, kom igen då. Innocent. Let's take some gold. Gold. Hur många är vi? Ni som undrar var spelet är någonstans, så är det på Hypixel. Hypixel. Vi har en, vi har 2 guld. Kan vi få... Oh, det var inte den. Man kan stå här och gömma sig och sen ska man snika så här. Grejen är att är man en kvar, jag tror det var i förra avsnittet vi inte hittade var någonstans den var. Men ändå pekade kompassen till ett och samma ställe. Det är ganska sneaky att gömma sig. Det man kan göra också, där kan stå här och gömma sig. Kan man... Pew! Men vi behöver 6 guld till. Jag tror vi kan hitta mer guld på den här sidan. Nej, Detective Haspin. Okej. Okay. Då är den plockat upp. Åh, guld! Guld! Tackar! Åh, guld! Guld, guld. Har någon plockat upp den än? Whoopsie daisy. Här med guld. Jag tror att vi ska kunna hitta pillen. Där. Jag såg personen med svärdet. Vi behöver mer guld så vi kan skjuta den. Där. Så var det en här borta med. Där, vi har pillen. Nice. Var det? Nej, det var inte den. Den var hel lila typ. Inte den personen där heller. Oh. Nej, jag skulle precis skjuta dig ju. Ja. Vi kör vidare med ännu en bana. Den här är rätt kul. Nackdelen med den här är ju det där, den där nere, det här, den. För den öppnas och stängs med en diamant. Eller en guld menar jag. En guld. Jag är innocent. Och så ska vi se, kan vi hitta lite guld här? De tog det. Det är, kan ju finnas guld i trappan, eller brukar finnas väldigt mycket. I trappan upp och ner. Då frågar han, vem är mördaren? Oh, ett hål öppnades. Kan det vara det här uppe? Nej. Jo. Tack så mycket. Kolla här, nu är den öppen. Och sen stängs den. Oh no. Och så sticker vi. När? Nu sticker vi. Så ja. Nice. Det är bra. Då är vi i alla fall uppe på andra sidan här. Där, kom igen. Där, guld. Guld, guld och guld. Nice. Grejen är att mördaren brukar inte vara här och springa heller. Jag ska kolla här uppe. I stall. You win. GG. G fucking G.
Woohoo! Guld. Så, ny bana. Samma bana. Där. Det här är så jäkla kul. Jag älskar det här minigame. Det är som, precis som när jag började med YouTube så körde jag väldigt mycket Quakecraft. Och det spelade jag hela tiden. Hela tiden spelade jag Quakecraft. Hade en tid över in och spelade Quakecraft. Och sen spelade jag in ett par avsnitt. Och sen, eller jag tror jag spelade in ett avsnitt. Och sen la jag ut det på YouTube. De finns väldigt långt tillbaka på YouTube på min kanal. Så kolla dem om ni vill se dem. Tjoho! De är så sneaky. Haha! Så! Där! Där står vi. Vi har ingen guld, vi har ingen diamanter. Där, vi har guld där. Bam. Det kan vi gömma oss här någonstans. Det går inte. Det går inte att hoppa upp här. Det går inte att placera ut block. Det går inte att hoppa upp här heller. Och två stycken taggar. Hopp. Och hopp. The Kingdom Chair is mine. Eller vad är den heter? The Chair. The, vad är det kallas? Skitsamma. Nu ska vi se. Vi ska modellera. Vi ska modellera mördaren. Där kommer en pil. Har vi mördaren bland oss, tror? Så. Vem var... Var det han som tog upp den, va? Do you dare? Nej, vem var det som kastade? Där uppe. Vilken sneaky bastard. Nu är den här banan igen. Det finns väl bara fyra banor någonting, tror jag. Jag hoppas på typ fyra banor till. Det hade varit så nice. Lite olika strategiska banor. Jag måste bli mördare någon gång ju. Ja. Vi kör på. Vi kör på helt enkelt. Där. Inget svärd. Frågan är, kan man komma upp i det här trädet på något sätt? Där ska vi se. Nej. Scheissebitte. De får inte vara så, de får inte vara boven. Spring då. Boven, mördare menar jag. Så. Vi lyckades få bort dem. Där. Boom, boom. Så. Här kan vi se. Här är ganska bra sneaky place. Vad står de? Kill me please. Why? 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 Där. Nej. Guld. I see some gold over here. Där med. Vi behöver ha några stycken till. Fem stycken till. Vem är mördaren? Han är detektiv. Bra. Bra. Vi behöver ha... You win. GG. G freaking G. Vi kör en bana till, va? Jag tycker vi gör det. Vi kör ett par till. Då ska vi se. Där. Vilken bana? Det är den här. Det är brobanan ju. Då börjar vi. Kom igen.
igen. Let's get it to rumble. Oh. Look who's the murderer. Look who is the murderer. It's us. It's we. Så. Nu kör vi. Gold. Komma in där. Nice. Coolt. Sweet Baluba. Så. Där. Sticker ner här nere så får vi se vad vi hittar för någon. Om vi hittar någon, någon person. Eller alla kanske är där uppe. Så ja. En snubbe. Vi missade den. We missed it. Så ja. Gets you. I gets you. Nu ska vi se. Har vi någon här? Nej. Sticker vi upp här. Hämta lite guld. Sex guld. Så. Vi sticker. Du. Och de hoppar över. Nej! GG. Då ska vi se. Play again. Yes. De sa ju vem vi var ju. Det var inte schysst. Och den här har vi inte spelat idag. Den här har vi inte spelat idag. Jag hade hoppats få bli mördare igen. Mm. Det hade varit nice om man kunde använda typ Starcoins eller något sånt där och köpa sig till mördarrollen eller poäng eller någonting. Det hade varit nice. Det hade varit riktigt nice. Eller typ köra en aktion på att nej, men jag vill vara mördaren. Det kanske inte hade funkat. För de andra sett att man ja. Nej, det här har inte funkat. Det var en dålig idé. Glöm den. Forget about it. Yes. Hur gör vi här då? Kan man... Oh! Två guld... Det... Jag har kommit på nu. Jag tror... Att om man spelar här... eller den här... Så ska man inte ha sitt vanliga skin på sig. Utan man ska ha ett helt anonymt default skin. Det hade varit bäst. Vi är detektiv. Bra. Nu ska vi se. För då hade man sluppit det här med att ja, han ser ut så där, den ser ut så där, han springer där, den springer där, hon har den på huvudet och ditten och datten liksom. Loggar den personen ut, eller? Oh! Killing spree. Frågan är om att vi ska hoppa ut här. Så. Whoops. Så. Har de skrivit hur han ser ut? Andarian. Hur ser han ut då?
Vem är det då? Mörkt. Nästan mustasch. Okej. Men de kan ha rustning. Nej, de har ingen rustning på sig. Mhm. Du. Good one. Jag gillar den där. Att man kan... Wow! Ramlar ni. They fell down. Mm-hmm. Oh. Där. Vem var det som... Det var inte... Där är han ju! Vi ska kolla hur han klarar sig. The bow has been... Okej. Han går rampage här nu. Mm-hmm. Han kastar andra. Kastar han. Yes. Och så ska vi se. Klarar han sig? Det är en kvar. En kvar. Och vad är den personen? Det är en bra fråga. Och jag tänker inte berätta. Jag kan inte skriva i chatten, tror jag. Jo, det kan jag. Men frågan om det har kommit upp. Jag är osäker på det. Det här är öppet. Bra. Mm-hmm. Det här ska bli kul att se vem som vinner. För grejen är att jag tror... Nej, no. Vilken sneaky bastard. Det här... Stick då. Spring. Han kastar kniven. Stick över. Öppna upp porten. Nice. Nej. GG. Hörrni. Glöm nu inte att trycka på en tumme upp. Glöm heller att kommentera. Och glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då! Oj, samma sak igen. Hej då!